natt, alltså. Alltså, Micke, han är ju en riktig hingst, alltså. Och han kan verkligen här med kroppens anatomi, alltså. Det är bra att ha en doktor som vet vad han kan. Det måste jag säga att jag tycker att det är. Okej, alltså, jag kan ju säga så här. Jag har det ändå äntligen hänt. Och i natt så kom jag ju till 100%. Micke, ah, vi gör det en gång till.